Ja, men jag tycker det är fantastiskt spännande att få jobba med näsan och med luktsinnet. Luktsinnet är kanske det sinne som är absolut viktigast för oss. Doftminnet är det starkaste vi har. Samtidigt så är det något som är väldigt underutforskat. Och att få vara en marknadsledande kraft och att utveckla produkter som kan hjälpa människan på ett fantastiskt sätt är väldigt stimulerande. Och det gör att man blir lite extra taggad av att gå till jobbet på morgonen. Ja, men just nu så ligger väldigt mycket fokus på att dels bygga upp våra sälj- och marknadskapabiliteter, det vill säga få in rätt säljare, rätt distributionspartners. Vilket är viktigt för den tillväxtresa vi är mitt uppe i. Jag skulle också vilja säga att mycket fokus ligger på att attrahera nya distributörer, både i befintliga marknader men också i nya marknader. Jag skulle säga att i det lite kortare perspektivet så ligger stort fokus på att först och främst rulla ut med nya distributörer. Och det kommer vi vilja göra i befintliga marknader men också i nya marknader. Så att distributörer, nya marknader. Sen lägger vi mycket fokus på att utveckla nya produkter och förlänga den produktteknologiplattform som vi redan har utvecklat. Så att håll gärna utkik efter nyheter kring vad vi väntas göra då med den teknologi som vi nu bygger vidare på. Ja, men det finns flera anledningar att investera i Nosamed. Först och främst så skulle jag säga att vi har en unik produkt- och produktionsteknologi som dessutom är patenterad. Vi har ett starkt varumärke och vi verkar på en global marknad. Produkten har en stark bruttomarginal på drygt 65% och vi räknar med att kunna fortsätta en fin tillväxtresa kommande år.